Natasha Geruf Jensen med Dobben Kjelti hade med sig 6,24 fel in i finalen. Och det är fortfarande Håkan Eriksson och Max som leder. Och på 15 fel, så det här gör att Natasha har råd med 8,76 fel när hon går upp i ledningen. Då får hon 5 fel med fartbalans. Gå upp i ledning.